Norlin. Sebastian Olsson i stolpen för målet. Den här matchen i form av att man inte får kasta in saker. Salomonsson slår in den här bollen. Och här är Kalenius! Salomonsson lyfter in. Och boll. Bocholli är där. Under tiden så är Sebastian Olsson kvar vid. Mycket poäng med Olsson på planen. Tack vare både spel och målskytte från Sebastian Olsson. Ja, det är ju sorgligt att se Sebastian Olsson lämna arenan i tårar här. Hittar in. Mucholli spelar. Salomonsson! Bra målvaktsspel. Han släpar efter den där foten. Och Bergsborg är bra. Ut till Dahl. Schüller. Och här kommer Milleskog. Och så är det 1-0 till Djurgården! Och så är det 1-0 till Djurgården! Efter de tre superchanserna för Göteborg så leder borta laget. Salmonsson. Mucholli. Eriksson lyfter. Här är Norlin! Och en ny räddning och Norlin gånger två! Han tar den igen. Ja, det är ju liknande räddning den här som Dahlberg inte lyckades göra. Berg! Berg! Oh! Ganska mycket folk på bort och stolpen. Man skulle kanske bara lyfta. Sådär. Här kommer en lyftning just mot Berg den här gången. Och här för Mucholli! Och nu sitter den! Nu sitter den! 1-1! Lite irriterad, vill ha frispark första läget. Avsluts en på uppstuds. Den där kan ju ingen av kvinna född rädda. Inte ens Jakob Lidell Zetterström. Nej, det kan han inte. Och där kom den här vändningen bort mot bortastolpen. Man har ett par spelare som väntade på den. Han var inte in i planen där, men det var där det fanns blåvita spelare. Och så sticker Berg som är på rätt sida. Ingen offside. Marcus Berg för 2-1. Det är egentligen en rensning upp bara. Och Santos ter kanske Berg där. Undviker offsiden. Kommer i löpning, båglöpning. Och sen är han lugn också i avslutet.